Min styrka blev också min svaghet. När jag mitt i livet fick en MS-diagnos så kraschade jag. Det tog lång tid för mig att komma tillbaka. Men jag lyckades forma den här styrkan som blev en svaghet till en styrka igen. Och med medvetna val, tro på mig själv och inte tro på allt jag tänker. Att backa tillbaka och skapa utrymme och acceptans till min sjukdom. Så där hittade jag en stabil väg tillbaka. Men det här är någonting jag måste jobba med hela tiden. För det jobbiga med en diagnos och ett utmattningssyndrom är att du aldrig vet hur din dag kommer att bli. Så att det som funkar igår funkar kanske inte idag. Den här kursen Sjukt frisk hoppas jag kunna ge dig verktyg till att hitta ett hållbart liv i balans. Genom att jobba med det mentala, våra tankar och förståelsen till hur kroppen fungerar. Men också hur du kan hitta en väg framåt med träning, hur viktig återhämtningen är och hur viktig sömnen är. Så jag hoppas den här kursen kommer ge dig insikter och lite wow till att leva ett kraftfullt liv i balans.